toe meer dan 3 uur had hij te hit. Til juist de her adressen. Jag har lättat och lättat. Och jag har tänkt på att åka hem igen flera gånger. Men nu är jag här. Fast jag tycker att vi tar det från början. Vem är han egentligen? Alltså, jag förstår. Ugglan Ulla är underbar. Jag heter Martina Miró och kom till Sverige från Barcelona för 3 år sedan. Jag går på SFI, svenska för invandrare. God morgon. Idag är det ju torsdag. Och det innebär ju att imorgon, vad är det för dag då? Imorgon är det fredag. Det är fredag imorgon. Det här är Ilva, vår svensklärare. Hon verkligen brinner för sitt jobb. Här har vi bokstaven O, som i ost. Ja, alltså, hon är väldigt engagerad. Hon gör allt för sina elever. Och här har vi bokstaven U, som i utflykt. Fatou? Mm. Vad är det här för fågel? Uggla. Ja, uggla med U, fast med kort vokal. U. Uggla. Uggla. Uggla, precis. Allesamman, säg efter mig nu. Ugglan Ulla är underbar. Ugglan Ulla är underbar. Ja, jättebra. En gång till. Ugglan Ulla är underbar. Ugglan Ulla är underbar. Ugglan Ulla är underbar. Martina, du är sen idag igen. Ja, ursäkta, jag missade osen. Och där har vi Jamal. Han kommer från Kurdistan i Irak. Jamal är ingenjör. Och just nu jobbar han på Tekniska högskolan. Som är städare. Men han är utbildad i Irak. Jamal har haft många jobb tidigare. Hej, Jana bror, kom igen, jag är hela dagen. Väldigt många faktiskt. Vilken djur gör du då? Jag ska göra en hund. Hola! Hur är läget i städbranschen? Inte så bra, tror jag. Varför då? Glömde. Nej, men vadå? Det hände en grej. Nej. Ja, vad är det? Jo, har du tagit in på expeditionen? Jag måste låsa det. Vad har du tagit? Ja, har du tagit där? Jag måste låsa. Nej, jag har verkligen inte tagit något där. Vad tror du egentligen? Vet du, du kan låsa så jag ska inte komma och ta någonting. Ja, men du, jag menar bara om du hade hunnit... Alltså, förstår du? Jag är inte tjuv, jag tar ingenting. Jamal, fattar du inte? När han frågade om du hade tagit in på expeditionen så frågade han om du hade städat där. Svenskarna säger så. Jag är idiot. Nej, du är en kurd som inte kan svenska än. Okej,
Men du då? Jag tycker att du ser trött ut hela tiden. Ser jag trött ut? Och du kommer sen till SFI nästan varje dag. Ja, men jag sover inte så bra på nätterna just nu. Sover du fortfarande dåligt? Så det är någonting du gör. Du berättar inte. Det är ingenting viktigt. Nej. Det är en personlig grej bara. Okej. Jo, Jamal kommer nog att hitta det han är säker i Sverige. Frågan är om jag kommer att göra det. Jamal byter jobb väldigt ofta, så ibland blir han lite förvirrad. Då är det bra att ha en SFI-lärare som alltid svarar i telefon. Ylva? Hej, det är Jamal. Jag fick det här jobb du tipsade till mig om. Va? Fick du jobbet? Men grattis! Ja, tack, men... Jag hittar inte. Vad sa du för adress? Adressen är Gotlandsgatan 160. Okej, tack, men... Nu är jag lite för sent också. Vad ska man säga? Ja, men då säger man... Ursäkta att jag är sen. Jag missade bussen. Ja, okej. Elsas rum är ju här borta. Ja, så ja. Jonas, skulle du kunna visa Elsa till hennes rum? Hej, det är jag som är Jamal. Jag ska börja jobba idag. Just det. Perfekt. Men du skulle ju börja för en halvtimme sen. Ja, ursäkta att jag är sen. Jag missade bussen. Ja, det är ändå ingen ko på isen just nu. Då ska du få arbetskläder så kan jag visa dig runt. Ko på isen? Ko på isen? Ja, vi kör direkt. Här inne bor Rune. Hej Rune! Hej! Det är väldigt viktigt att han tar sin medicin klockan 8.00, 15.30 och 21.00 på kvällen. Vad sa du klockan? Ja, men det där behöver inte du bry dig om, för det är bara utbildad personal som får dela ut medicin. Ja, linneskåpet. Rena lakan. Bytes udda veckor och dag för röd dag. Och här inne bor Göran. Älskar nötter. Glömmer tyvärr att han är jätteallergisk. Allergisk? Och om det är någonting du undrar över så finns det en lathund här inne på expeditionen. En lathund? Ja, alltså en lista på hur man ska göra allting. Bra! Ja, men varför lathund? Det är okej. Men alltså, de pratar om djur här hela tiden. Vad betyder ko på isen?
Ah, du menar ingen går på isen. Det betyder att det är lugnt, att det är ingen fara. Okej. Tack. Hej då. Ja? Ja, vi undrade vart du tog vägen. Är det okej? Okay? Ja, det är ingen ko på isen. Det är onsdag, vi har prov. Ja. Okej, men jag måste sticka. Jag ska prata med mamma och pappa. Varje måndag 3:00, du vet. Okej, jag fattar. Men du, har du slutat ljuga för dina föräldrar? Ja, jag tycker inte om att ljuga. Men vi ses på skolan imorgon. Okej. Men du, Jamal. Ja? Vi ses i skolan, inte på skolan. Ah, okej, vi ses i skolan. Hej då! Hur hittar man en person man inte vet någonting om? I ett land man inte vet någonting om? När det enda man har är ett namn. Konrad. Välkommen till Skatteverket. Här beskriver du kort ditt ärende så blir du kopplad vidare. Beskriv nu ditt ärende. Folkbokföringen. Beskriv lite närmare vad du vill göra. Hitta en person på folkbokföringen. Jag uppfattade inte vad du sa. Folkbokföringen. Gäller det bokföring för företag? Nej. Förlåt, då uppfattade jag fel. Vad gäller ditt ärende? Folkbokföringen. Du pratar med Lotta. Hallå? Har jag kommit till folkbokföringen? Ja. Jag söker en person som heter Konrad. Och jag tror... Nej, jag har inget personnummer. Jo, men han heter Konrad och jag tror... Nej, jag har inget efternamn heller. Jo, jag vet inte så mycket information, men... Jag tror att han bor i Stockholm eller kanske... Ja. Ja, okej. Okay. Ja, jag förstår. Okej. Okay. Tack. Hej. Jag tar den. Vad kostar den? 50 kronor. Jag tar den också. Så 150? Yes, 150. Så. Tack så mycket. Hej då. Det är min pappa jag letar efter. Det är han som heter Konrad. Jag har hans namn
och så vet jag ungefär när han är född. Jamal har lite andra problem. Hans föräldrar ställer ganska höga krav på honom. De vill att han ska ha ett fint jobb och tjäna mycket pengar. Tony ba qurban ebem. Tony da jan bashi. Ba ben با قربان ابن من باسم والله رولا باوك توزي بشتي اشي حريت وارواتو بولايا اي خو لقل ايشو كارا توني جمال خانوي برزو خوش دروستكي عشتي بارو كو كردو توا باش دا جان خراب نيا صاحب كارا كشم دعوتي كدن بو مال اخوان كارزان كارزان ورا جمال لخطة ورا صلاحي كيليبكا سلام بابا جان چونی؟ پشته چونه؟ سلام جمال جان چونی بابا باشی؟ والله توزک باشترم او رو برک باشترم جمال جان جنت پیدا کردو؟ بستا نه جمال جان باو که نحقی نیه توزه نیگرانه او تمنه سی و پین ساله براکان هر دوکان پیش اوی ببن بسی سال جنیشان هبو منالیشان هبو اها تماشاکه باشه باشه دایا جان هر شتو به دوی خوی ده باشه باشه کرم او بیا دای خمو سیر یکم دست بیکه دی خواه حافیز شو خواه حافیز دایا جان خواه حافیز Pappa då? Vem är han egentligen? Har han familj? Är han rik eller fattig? Jag vet inte ens om han lever eller om han är död. Jag tycker om att vara vaken på nätterna. Jag tänker bättre då. Det är också då jag sitter med dator och försöker hitta någonting som kan berätta var min pappa är. Så ibland är det lite svårt att komma upp på morgonen. Alltid hör av er till mig och fråga precis vad som helst. Ja. För jag svarar alltid i telefon. Ja. Ja, hej då! Jamal, Martina, vet du var hon är någonstans? Nej, jag vet inte. Ja. Okej. Okay. Jag är trevlig, hej då. Jag ska ringa bara, vi hörs, okej? Okay? Ja, okej. Okay. Jan? Hallå?
Varför svarar du inte på sms? Vilka sms? Men kom igen. Snälla, jag har skickat 1000 stycken. Varför du var inte i skolan? Jag var inte i skolan därför att jag sov. Du sov? Jo, jag sov. Därför att jag har varit baken hela natten typ. Men jag ljuger inte i alla fall. Vad menar du? Jamal, du ljuger för dina föräldrar hela tiden. Jamal, du måste sluta ljuga för dina föräldrar om fina jobb och grejer. Det kommer bara bli problem sen. Jamal! Okej. Om du slutar ljuga så ska jag sova på nätterna sen. Okej? Du har rätt. Jag lovar. Jag ska sluta. Jamal vill inte ljuga egentligen. Och ibland försöker han verkligen låta bli. Slav Jamal Jan, ciao dalam ron. Slav da Jan. Ho qarar nabu amroq sabgin ba zor khosh hala kirdam. Kuri khom ayla mali khawan karaka u chon roy. Chon? نه ده و حالا شاید و بلام شکی زنونه ده منه بود بسکم ده کرزن کرزن وره جمال لخد ده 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 یا کوری خون باوک تیوی سلاویا کلیب که من ده بیر این تالتی سم جمال خور تنگ چی سلاو بابا جان بشتر باشتره سلاو جمال جان چونی بابا باشی باشم باشتر مورس پس لگل خان من چون درا جمال جان باشه، شته که یده منه بوتن بسکم عده ایده ای، اوات با خرمیه که دیوته وا هریه؟ براز؟ اره، او بوده نویز بوتن بسکم بلا هم البته زره هر دوستیم، دزگیرانم نیم بلا هم همون روژه یکتو ده بینیم همون روژه؟ هی که زمانو ده که ده بیه؟ Och det slutar ofta med att han ljuger ännu mer istället. Jamal, vad kan jag göra för dig då? Du har ju sagt att man kan be dig om hjälp med vad som helst. Ja, självklart. Du kan fråga mig om precis vad som helst. Vad bra. Vill du bli min flickvän? Martina, vad tänker du på? Ingenting. Jag tycker du ofta tänker på andra saker. Det är någonting. Prata med mig. Vi är kompisar. Kom igen. Säg någonting. Okej. För ett par år sedan, innan min mamma dog, så berättade hon för mig att jag har en svensk pappa. Va? En svensk pappa? Ja. Wow. Jag visste inte. Titta. Det här är mamma och pappa. Jag är ledsen för din mamma. Det är okej.
Men var är din pappa? Jag vet inte var pappa är. Jag letar hela tiden, jag letar varenda dag. Jag letar till och med på nätterna. Det är därför som jag är så trött hela tiden. Jaha, jag förstår. Jag vet ingenting om honom. Bara att han heter Konrad och att han är från i Stockholm. Men din mamma, sa hon någonting mer? Nej. De träffades bara en vecka när pappa var på semester i Barcelona. Träffades bara en vecka? Ja. Och sen han åkte hem. Oj. Jag vet inte ens om han lever. Martina, du måste hitta honom. Jag vet, Jamal. Det är därför som jag är här. Det är därför som jag är i Sverige. Okej, jag måste gå. Men vi ska prata mer sen, okej? En sak är säker. Mamma och pappa är de viktigaste människorna som finns. Även om vi sedan länge är vuxna. Vad tycker du? Alltså, mina föräldrar, de är lite traditionella. Kan du ta någonting på dig, någon kofta, någonting här uppe? Jag tog inte med mig någonting annat. Oh. Shit, det är bråttom. Ta min träningsjacka. Ew. Så illa luktar det inte. Kom igen, nu kör vi, okej? Sonen, där är Baba Basen. Hallå. Det var Ilva, jag kan vara som kudda. Ejka, خوش حالم. Akhiren bini man. Jamal zor basi toi boker duin. Vann jag karzan? Ha, chi? Bala bala zor ish, ha? Där är hon. Ilva, kurdikstan haka? Aja, roka gejem. Men ishba kurdikse ila galakam. How are you? You are beautiful. Oh, thank you. You look very nice too. Jamal, kurma oto zebo to pirni, ha? Na, da, o kari kirdo. To zek mandu je stale bera wa. Vadå, vad sa hon? Ingenting, bara en familjegrej. Är det okej nu om han bodde rusda kan? Are, det tosh karzan. Awa nishta shuja na kirdo wa. Wania, Jamal, babzuana bataman shubkan. Basi oman kirdua. I am very happy. Basi, da, aram. Vad menar du? Nej, hon är bara klart. Det är Basi, Basi oman haken sidi. Det är med petan blan kari tazam var kirdua. Det är med reis och polisjätter var det grum. Barast? Och jag är خوش حالم, Piroza. Nej, spas. Det är varsågod, jag stade på dig nu och Ylva Mandu är skrivit det här. Det är varsågod, det är Khoafis. Khoafis. Ja, vad hände där egentligen? Nej, ingenting. Det blev jobbigt bara. Men du, Ylva, kan du göra det här fler gånger? Ja, absolut. Självklart. Det spelar ingen roll om våra föräldrar bor i ett annat land långt bort. Eller är döda. Eller bara försvunna. De fortsätter att styra våra liv ändå. När jag kom till Sverige var det mycket jag inte förstod. Språket såklart, men också massor av regler som inte finns i mitt land. Vissa regler vet man inte varför de finns.
De måste man också lära sig. Ja, det är väldigt viktigt att man håller ordning här inne så att det inte blir oreda. Här, man sätter alltid på kaffe och man tar det sista. Och kaffe finns i burken där. Okej, när man tagit det sista och kaffe finns i burk. Ja. I burk. Ja. Och kylen, mjölken får man ta av, men yoghurten får man inte ta av. Okej, mjölk får man ta av, men yoghurt får man inte ta av. Ja, bra. Toppen, Jamal! Okej. Ibland handlar det om att förstå de sociala koderna. Alltså vad man ska säga eller göra i en viss situation. Det blir ofta missförstånd. Hej! Mm. Hej! Du har en croissant! Jättegoda! Tack, det är bra. Du, det är så här att vi ska ha en liten fest ikväll. Mm, vad rolig! Ja, jo, det blir nog kul. När börjar festen? Ja, vi tänkte väl att vi skulle dra igång vid 7:30. Mm. Så att det kan ju ändå att det blir lite hög musik och så. Så att om du tycker att det är störande så... Störande? Nej, det stör mig inte. Vet du, jag älskar fin musik. Ja, okej. Okay. Ja, för det är ju bara att komma förbi i så fall. Ja, vad rolig! Jag kommer jättegärna förbi. Alltså om du tycker att... Ja, jag kommer. Jag måste träffa lite svenska någon gång. Men vi ses ikväll. Okej. Okay. Då har jag satt upp en lapp och pratat med alla grannar. Att de får säga till om det är för hög musik. Okej, okay, bra. Men jag tror inte att den här spanska tjejen fattade riktigt. Vissa saker är väldigt viktiga för svenskarna. Åh, Jamal, det är fika. Fika? Nej, jag har jättemycket att göra. Nej, men det där kan du ju göra sen. Vi fika först, det finns bullar. Ja, jag förstår. Dricka kaffe, äta bullar. Men jag är inte hungrig. Jamal, klockan är 3. Nu fikar vi. Yes. Visst, ni fiskmåsar. Min brorsa var ute och flaxade bort dem. Ja. Nej, men det är inte på balkongen där ni brukar sitta och fika. Nej, det är den andra. Det var en anka som har flygit ut. Ja, exakt. Nej, men de heter ju såhär, inte skogsanda, men ni förstår vad jag menar. Gräsand. Ja, gräsand. Ja, ja. Det är så farliga. Men det som ska fiska, det är sälar. Precis. Mitt inne, men typ åka från julen till... Ja, man får inte ta yoghurten. Jo, jag får visst ta yoghurten för den är ju min. Jaha, men du får inte ta mjölken. Jo, det får jag. Ylva säger att vi måste umgås med svenskarna för att förstå dem bättre. Hej! Hej! Spelade vi för högt, eller? Nej, absolut inte. Jag tar med lite bäja. Okej. Ja, du kanske vill komma in en stund? Jo, gärna. Vad gott det luktar. Men ibland är jag lite osäker på om de vill omgås med mig. Vem är hon? Ja, men det är ju Martina, vår granne. Hon bara ringde på. Det var hon som tog med paellan. Ja, det var jättegod. Det var jättegod paella. Ah, tack! Är det en paella valenciana? Ah, ja, du kan! Ja, paella valenciana. Jag tog lite grann av det som jag hade hemma bara. Det var jättegod. Det ska egentligen vara andra skaldjur. Men det går bra med kyckling också. Men trots att jag faktiskt träffar nya människor
kan jag känna mig väldigt ensam i det här landet. Jamal är min bästa vän i Sverige. Och jag tycker mycket om att prata med honom. Men ska vi ta en fika? Alltså fika, kan vi inte bara ta en kaffe? Okej, okay. Ska vi ta en kaffe? Gärna. Jag ska bara till Arbetsförmedlingen först. Men du jobbar väl på äldreboendet? Nej, jag slutade där. Vet du, det är därför jag är trött på ordet fika. De fikar hela tiden där. Okej. Okay. Vi ses sen. Ja, vi ses. Jamal har alltid bråttom. Alltid någon viktig tid att passa. Till exempel på Arbetsförmedlingen. Jamal? Ja, här. Hej, Magnus. Hej, Jamal. Ja, välkommen, Jamal. Slå dig ner. Slå mig? Ja, varsågod och sitta. Ja, jag försöker sluta snusa, vet du. Okej. Okay. Du hade redan fyllt i formuläret, va? Jajamensan, då håller du. Här är min CV också. Ah, vad bra, då ska vi se. Mm. Ja, du söker jobb som byggnadsingenjör, alltså. Ja, precis. Mm. Ja. Men du kan tänka dig andra jobb, alltså yrken också. Men jag är ju utbildad ingenjör i Irak. Ja, precis. Jag ser, du har ju en imponerande CV här. Alltså. Och här, 4 år, Erbil Polytechnic University, det är bra. Precis. Mm. Du, prova nöt här, vet du. Tack. Och, oj. Ja, det är ingen fara. Och taxikörkort har du också. Ja. Det är bra. Oj, förlåt. Ja, du verkar prova på det mesta, du. Och diskare, städare och ballongkonstnär. Vad är det? Ja, det är när man tar en lång ballong och man knyter ihop och man gör till exempel en hund eller någonting annat. Ja, jättebra, jättebra. Men du hade med ett personligt brev också. Personligt? Ja, där du berättar vem du är och vad du tycker om. Alltså, vem är Jamal? Okej, typ... jag heter Jamal och jag tycker om att bygga hus. Mm, men lite mer personligt. Okej, jag tycker om att prata med andra människor. Mm, det är bra. Mm, men lite mer säljande. Alltså, till exempel, du gillar att spela fotboll, eller hur? Lite. Ja, jättebra. Då kan du till exempel skriva att du är en bra lagspelare. Du tycker om att samarbeta med andra människor. Och du tycker om att ha många bollar i luften. Många bollar? Ja, alltså, ja, här. Det här är bollar. Mm. Kolla. Det här, det är många bollar i luften. Ja. Kolla. Ja, ja, ja. Ja, du kan kasta med bollar och jag kan vika ballong. Vi kan ha en cirkus. Ja, det är en bra idé. Ja. Jamal, hur som helst. Så kan ju du, ska se här. Här. Det här jobbet tror jag kan vara något. Du kan söka jobb som diskare på McBurger. Det tror jag du kan få. Vad säger du om det? Martina, vi kan ses nu om du vill. Okej, hur gick det? Alltså, det var katastrof. Jag har pluggat i 4 år och allt jag kan få är ett diskjobb. Och killen från Arbetsförmedlingen, han bara pratar om bollar i luften. Men vi ses snart. Men Jamal, du har många bollar i luften. Ja, det är jag. Ja, så du har mycket på gång. Du gör många saker samtidigt. Jaha.
Du pluggar på SFI, du har en massa olika jobb, du ljuger för dina föräldrar på Skype. Ja, ja, ja. Eller har du slutat ljuga på Skype? Jamal? Alltså jag har gjort en jättedum grej. Vadå? När jag pratade sist med mina föräldrar på Skype så var Ylva med och spelade min flickvän. Va? Du vet, mina föräldrar, de tjatar och frågar efter fru och barn hela tiden. Okej. Okay. Vad jobbigt att de tjatar, men varför Ylva? Ja, för jag frågade henne och hon ställer upp. Hon hjälper mig varje dag. Okej, okay, men är ni ihop eller vadå? Nej, absolut inte. Ah, för jag tycker hon är lite för gammal för dig. Varför frågar du inte mig istället? Är vi inte bättre kompisar? Vadå, ställer du upp? Nej, såklart inte. Det är jättedum. Jag vet. Du är så dum, Jamal. Hur ska du läsa det här? Du kan bli min andra fru. Det var inte det som var problemet, idiot! Ibland gör Jamal väldigt dumma saker. Men för det mesta är han en fantastisk människa. Är det du? Kan det verkligen vara du? Vem är han egentligen? Alltså, förstår du? Ugglan, unga är underbar. Göran Hedlund? Ja, har jag kommit till Enskedegårds gymnasium? Ja, det stämmer. Det är rektorsexpeditionen här. Ah, jag heter Martina Miró. Hej. Hej. Och det är så att jag letar efter en person som jag tror gick i skolan för länge sedan. Okej. Men jag har inte något personnummer. Det enda som jag vet är att han heter Konrad Svensson. Konrad Svensson, säger du. När gick han här då? Jag vet att 1978 så vann han en idrottstävling. Och jag läste i en gammal tidning att han gick i Enskedegårds gymnasium då. Ja, det kommer jag ihåg. Jag gick här själv då. Konrad var skolans löparstjärna. Vet du vem han är? Känner du honom? Alltså, jag vet vem han är. Men det var väldigt länge sedan. Är det sant? Det är för att Konrad är min pappa. Det tror jag. Kan vi ses? Jag tror han gick samhällsvetenskaplig linje. Och där är Konrad.
Den är väldigt lik. När är ditt foto taget? För ungefär 35 år sedan. Och det där är min mamma. Hon ser söt ut. Ja. Ja, Konrad hade väldigt lätt att få tjejer, minns jag. Ja, så? Jo då. Han hade alltid några stycken samtidigt. Min mamma dog för 3 år sedan. Oj, förlåt. Jag har letat efter min pappa sedan dess. Men nu vet jag var någonstans han gick i skolan och jag vet när han är född. Ja, jag vet inte om det hjälper. Vet du var någonstans han bodde? Ingen aning. Men jag vet att han hade en tjej sista året. Camilla Bergman. Camilla Bergdorf, så heter hon. Och hon var lika gammal som Konrad. Jag tror hon kom från Högdalen. Hon kanske vet mer. Camilla Bergdorf. Dorf. Tack så jättemycket för hjälpen. Det var bara trevligt. Lycka till. Tack. Och hör av dig om du hittar honom. Det skulle vara intressant att veta var han tog vägen. Det ska jag göra. Tack så mycket! Mamma? Kanske inte betyder så mycket för dig. Hon kanske bara var en av alla tjejer du hade. Som Camilla Bergdorf. Tjena. Du Konrad, det var en tjej här som frågade efter dig. Hon säger att du är hennes pappa. Människor bryr sig väldigt mycket om andra. Ylva är en sån människa. Hej Ylva. Hej Nadima. Du, är det på lördag som din dotter har dansbevisning? Ja, precis. Ja, men bra, då ses vi då. Vi ses. Hej då. Hej mamma. Ylva bryr sig om andra på många olika sätt. Tack, tack. Hon vill till exempel att alla ska lära sig svenska, till och med på lunchrasten. Hej Ylva! Hej! Jag har lagat din sula. Ah, toppen! Tack Ahmed. Varsågod. Men det heter inte sula, det heter sula. Okej, sula. Precis, för sula det gör man ju i solen, på stranden. Sula. Ursäkta, jag har faktiskt lite bråttom. Okej, Ylva. Jag har inte lagat bara en sula. Jag har lagat 2 solor. Varsågod. Tack så mycket. Välkommen åter. Tack. Hej då. Hej då. Hej Ylva. Hej Martina. Du, har du sett Jamal? Nej, jag tror att han skulle jobba idag. Okej. Varför då? Nej, det var ingenting. Jag skulle bara prata med honom om en sak. Ah, är det dags för att skypa? Nej. Oj, du, jag måste para här. Ylva? Ja, hej Hussein. Ja, jag hörde om din pappa. Hur mår han? Okej. Alltså jag förstår verkligen om du inte vill komma till skolan nu. Ja, det är ingen fara. Ja, men om du vill så kan vi ta en fika imorgon och prata. Ja? Ja, men bra. Då säger vi så. Hej då. Jag förstår inte du orkar. Du ska alltid hjälpa till. Hjälpa till? Vad menar du? Man behöver ju inte vara med eleverna på fritiden också.
Nej, men jag försöker bara göra mitt bästa och hjälpa folk som behöver. Ja. Och det gör inte jag, menar du? Jo, det gör du säkert. Men inte lika bra som du, eller? Normala människor är kanske lite trötta när de jobbar heltid. Men inte Ylva, nej. För hon ska bara vara så väldigt duktig hela tiden. Man kan inte göra alla människor glada. Hej mamma, förlåt, jag glömde din födelsedag igår. Ja, jag vet. Ja, men det var faktiskt inte meningen och jag har jättemycket på jobbet just nu. Nej, jag tänker inte alls bara på mig själv. Men mamma, hallå! Men ibland blir det för mycket. Till och med för sådana som Ylva. Men jag är glad att de finns. De där människorna som ger allt. Hej Amal. Ja, precis. Självklart ställer jag upp. Det är inga problem alls. Ja, hej. Jag ringer dig för att jag tror att du har varit tillsammans med min pappa, Konrad Svensson. Medan jag letar efter en gammal flickvän, ljuger Jamal om en ny. Ylva. Slav Jamal Jan, tjöni basa akaubam. Slav Jamal Jan, bäsch bäck kurban, bäbm sona. Kurban ebim zor dilim khosha atan binim. Kurban ebim daya jan, spas. جمال جان اوک چه ناوی چی بو؟ نیدی ایلوا یا دایا جان نایس تو سی یو یلوا جان نایس تو سی یو تو جمال جان که بر یاری زماوان تانی آوا؟ مانگه کی دی که دایا جان او براستی تا؟ براستی خبری کی خوشا هر زور زور دل خوش بوم باو که ام خبره ببیسه زور دلی خوشا بی ما پیبلیم از بلاد Alltså Konrad, jag hade nästan glömt bort honom. Så han är din pappa? Jo. Mm. Och jag ville fråga om du vet var han kan vara någonstans. Nej, jag har ingen aning. Tyvärr. Jag tycker synd om dig. Varför då? Det är länge sedan. Men Konrad var inte någon person som man kunde lita på. Nej, inte. Nej. Jag tror att han hade fler tjejer än mig samtidigt. Och sen lånade han pengar av mig som han inte har betalt tillbaka. Oj, var det mycket pengar? Ja, ganska mycket faktiskt. Och sen en dag så försvann han. Mm. Det måste ha varit jobbigt för dig. Ja, då var jag ledsen och väldigt arg.
Men det var ju länge sedan. Alltså jag var så dum på den tiden. Idag skulle jag aldrig bli tillsammans med någon som Konrad. براستی زور دلم خوشه جمال گیان خبر یکی زور زور خوش بو باشه ده جان لسر خو کرا لسر خوی چی جمال گیان ابی گوره ترین و خوش ترین آهنگ تان باب کم لکردوستان ابی جوان ترین زماون بی نه ده جان هر دو بدو لگل ایلوه برنامه یکی شوک دادنه پیویز نکه ده جان اوالی چی کرم چون ابی نزام آوانی کرا که ما بشداری نکم اخدا باشا کری خوام ایمه این با سویت پیویز نکم تلفون کم با براکان تو باوک تو همو کسو کار کو کم علماوی دو هفته ایمه این با سویت ده جان واز بینا کرم تلفون با باوک تکم استا پیویز نکم ما براکنی خوشترین زماوانه با کم لماوی دو هفته افریه اکوین ده جان لی گرد باشه بساقه من تلفون با باوک تکم استا هموی پیلم دی خواه حافیز نه راوست راوست ده جان خواه حافیز دایا جمال نو فر برتا و پراتا نیم Okej. Så min pappa kanske inte är någon jättebra människa, men jag skulle ändå väldigt gärna vilja hitta honom. Mm. Jag förstår. Men du hade ju pratat med Göran Hedlund. Han borde väl veta något mer om Konrad? Nej, han visste ingenting. De kände inte varandra knappt. Va? Det var det dummaste jag har hört. Men de var ju bästa vänner. Va? Ja. Är det sant? De var ju kompisar efter gymnasiet också. Och sen så hade de någon business ihop. Men vadå? Så han lurade mig? Ja, det får du faktiskt fråga Göran om. Att vi ska gifta oss? Ja. Problemet, de är på mig och jag orkar inte mer. Det här kan du måste säga som det är. Ja, varför ljuger man? Jamal tror att han måste ljuga för att göra sina föräldrar glada. Jag försökte, men hon gick iväg. Men varför ljuger Göran? Jobb, yrke, arbete, det betyder ju ungefär samma sak. Till exempel, vad jobbar du med, Fato? Undersköterska. Okej, undersköterska. Du tar hand om sjuka människor och det är ju ett jobb som alltid behövs. Mm. Jamal, vad har du för arbete just nu? Jamal? Va? Jag sa, vad har du för arbete just nu? En hamburgerrestaurang, tror jag. Eller nej, förresten. Det är lite komplicerat just nu. Ja, jag förstår. Ali, du har ju en utbildning från Afghanistan. Vad är ditt yrke? Ja, tandläkare. Tandläkare? Bra, vad har vi mer? Martina, vad... Ja, men just det. Det här är Magnus. Magnus är handläggare på Arbetsförmedlingen. Ja, hej! Magnus, jag tänkte att du skulle få komma med lite tips på vad man kan tänka på när man söker ett nytt jobb. Ja, jag tycker att det är viktigt att ha ett bra CV. Alltså, ja. Och så är det bra att ha ett personligt brev där man berättar om sig själv och ja, vad man har jobbat med. Nu undrar ni säkert vad jag gör.
Alltså, han håller bara på med sina bollar hela tiden. Tror du att han aldrig skulle sluta? Han säger bra saker också. Och allvarligt talat, du borde tänka på din framtid och göra någonting av din utbildning. Ja, ja. Ja, du byter jobb typ 3 gånger i veckan. Jag vet, Martina, men det finns andra saker som är viktigare just nu. Okej. Hej! Tjena! En cappuccino och en vanlig kaffe. Ja, precis. Du kommer ihåg. Ja, men ni är här hela tiden. Bor ni här i närheten? Eller? Nej, vi pluggar på SFI precis bredvid. Vi går i samma klass. Aha. Jag trodde ni var tillsammans. Nej, nej, vi är kompisar bara. Precis. Okej, okay, sorry. Men jag kommer med kaffet. Okej. Okay. Vad är det som har hänt? Alltså, det har gått för långt det här med Ylva. Det fungerar inte längre. Vad har gått för långt? Vad är det som har hänt? Nej, inte så. Vad är det du inte berättar, Jamal? Jag såg hur hon tittade på dig idag i klassrummet. Nej, jag pratar om Skype. Mina föräldrar tror att jag och Ylva ska gifta oss. Mamma säger att de ska komma hit, hela familjen. Va? Kommer de hit? Nej, de är fortfarande i Kurdistan, men jag måste försöka stoppa dem. Du måste berätta för dem, Jamal. Säg som det är. Ja, jag vet jag ska göra det, men det känns som att det är för sent. De kommer bli så arga och så besvikna. Vadå för sent? Du måste gifta dig med Ylva, eller vadå? Men sluta, Martina. Det är aldrig för sent att sluta ljuga. På tal om för sent, shit, jag måste sticka. Ska du på dejt med Ylva eller vadå? Nej, jag måste jobba. Du har alltid bråttom, Jamal. Har du tänkt på det? Jag vet, men vi ses imorgon, okej? Okay? Okej. Okay. Konrad Rosén. Är det du? Det är lik dig att inte visa dig. Varför känner du dig? Fan! Jakten på min pappa börjar bli ganska frustrerande. Då är det väldigt skönt att jag har Jamal. Även om jag kan bli irriterad på honom ibland. Hallå, Martina. Hej. Jag tänkte bara säga att... Ja. Jo, att... Jag tänkte bara säga godnatt, faktiskt. Och att vi ses imorgon. Okej, okay. Godnatt. Ja, det går bra. Vi har många lärare på SFI. Och det finns en som alla gillar, Ylva. Eleverna räknar med att hon alltid finns där för att kunna hjälpa till. Hej, bra. Hej Jamal, har du sett Ylva? Hon skulle hjälpa mig att ringa Skatteverket innan lektionen idag. Var är hon inte här? Mm. Men lektionen börjar nu. Hon är ju aldrig sent. Hej, du känner ju Ylva. Var är hon?
Hon skulle hjälpa mig idag med en sak. Ja, alltså det undrar jag också. Jag vet inte. Hon är ju alltid här. Ja, ja. Var är hon? Hej allihopa. Det är så att Ylva är sjuk idag. Va? Är hon sjuk? Stackars henne. Är det allvarligt? Lugn, hon är bara lite förkyld. Hon kommer tillbaka om några dagar. Så det är så att jag kommer att vara er lärare tills Ylva kommer tillbaka. Ja, jag är faktiskt också lärare så att det kommer nog gå bra. Nu måste vi verkligen börja lektionen. Kom nu. Alltså Ylva skulle komma idag och besöka pappa. Han kommer bli jättebesviken. Så om en person som Ylva plötsligt är borta kan det bli lite orolig stämning. Hej Jamal. Hej, hur är det med dig? Jo, men det är ganska okej. Ja, bra. Jag ska hälsa från alla i klassen. Ja, hälsa tillbaka. Jag antar det ska inte bli videosamtal idag. Nej, du får nog vänta några dagar. Ja, nu börjar nästa lektion, men krya på dig, okej? Okay? Ja, okej. Okay. Hej då. Springa, sprang, sprungit. Det är alltså ett exempel på oregelbundna verb. Ursäkta. Alltså, jag förstår inte riktigt. Okej. Inte jag heller. Ylva brukar förklara mycket lättare. Ylva, Ylva, Ylva. Nu är inte Ylva här och orkar inte höra ett enda ord om Ylva mer. Okej? Bra. Då fortsätter vi med oregelbundna verb. Springa. Sprang. Sprunget. Att det är oregelbundet betyder att det är olika vokaler. Alltså när Ylva är inte här, ingenting fungerar. Jo, det gör det visst. Till exempel du kan ta en promenad med mig vid Årstaviken. Ja, men jag måste... Jo, men kom med. Okej, men bara en stund för... Jag måste jobba sen, ja, jag vet. Ja, jag måste jobba. Årstaviken. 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 Det finns en Konrad på Facebook som är vän till Göran Hedlund. Men han heter Rosén i efternamn. Inte Svensson. Och sen står det ingenting mer. Är det han? Är det han som är min pappa? Göran Hedlund? Göran? Det här är Martina Miró. Vem är Konrad Rosén? Jag vet att du känner min pappa och jag vill veta var han är någonstans. Göran ville egentligen inte säga någonting om min pappa. Varför? Men till slut berättade Göran var han är. Taxi! Taxi! Passpris 500 till Barcelona! Jamal! Jag tog taxi! Ja. Det är helt otroligt! Vadå? Man behöver lite omväxling. Men vad gör du? Nej, jag är ute och går lite grann bara. Ska jag skjutsa dig någonstans? Jag vet inte. Jag kände för att ta en liten promenad. Okej, 300 kronor. Till Barcelona, fram och tillbaka. Okej. Men bara om du bjuder på kaffe. Ja, ja. Välkommen. Tack så mycket.
Varsågod. Men vad heter du att köra taxi? Igår. Alltså, jag tog taxikort för länge sedan. Ja, vi hoppas ju. Vad är det? Jag tror att jag vet var han är någonstans. Din pappa? Jag pratade med hans vän, Göran. Okej, men pappa... Vad sa han? Han ville inte säga någonting först, men sen när jag pressade honom så sa han att Konrad antagligen är i sin sommarstuga på Värmdö. Men han tyckte inte jag skulle åka dit. Han sa att jag skulle bli besviken om jag åkte dit. Men varför säger han så? Ja, det är konstigt. Kom igen, vi sticker dit. Va? Nej. Ja, vi sticker dit. Nej, men inte idag. Vad ska vi göra där? Vi åker ut och bara kollar. Nej, men... Kom igen, vi åker. Jamal, du jobbar. Vi kan inte bara ta taxi och sticka. Glöm det. Det löser sig. Jag tycker vi åker. Sparken, Jamal. Jag bryr mig inte. Det finns andra jobb. Du byter jobb hela tiden. Varför kan du inte bara stanna på en plats? Jag vet inte. Du har alltid bråttom någon annanstans. Vad är det du söker? Jag vet inte. När jag har mycket att göra så slipper jag tänka på jobbiga saker. Vad för jobbiga saker? Mina föräldrar sätter höga krav på mig. Och jag vill göra dem glada. Jo, men du måste göra det som du vill, Jamal. Inte det som de vill. Ja, men du fattar inte. Mina bröder, de har fru och barn och fina jobb. Varför tjatar du om det här nu? Vi ska ju till din pappas hus. Förlåt. Jag är så nervös. Ta det lugnt. Det är ingen fara. Vi ska bara titta. Där. Svein här. Jag kan inte. Vi åker hem igen. Men Martina! Men vad är det med dig? Du har kommit till det här landet för att hitta din pappa. Och nu vågar du inte gå och träffa honom. Men vi skulle ju bara titta.
Ja, men nu är vi ju här. Jag ska kontakta honom snart. Men inte ikväll. Jag måste få veta först vad Göran menade. Varför skulle jag bli så besviken av att träffa min pappa? Nej, jag förstår inte heller. Jamal. Jag trodde inte det skulle vara så här svårt. Det löser sig. Hej Ylva! Är du frisk? Ja, nu är jag frisk. Bra. Hej! Välkommen tillbaka. Tack. Vår fantastiska lärare Ylva är tillbaka i skolan. Och nästan allt är som vanligt igen. Hej. Hon kommer. Hon kommer, hon kommer. Vilket mottagande! Jag är väldigt besviken på er. Välkommen stavas med två M. Annars blir det välkommen! Nu äter vi tårta. Alla har saknat Ylva väldigt mycket. Du Jamal, nu kan vi ju skypa med dina föräldrar igen om du vill. Nej, nu får du bara slut med att ljuga. Jag ska säga som det är till dem. Bra Jamal, du är helt rätt. Ja, jag tror det är bäst så. Förlåt, jag menar nästan alla har saknat Ylva väldigt mycket. Ja, så här var det fest. Och på lektionstid dessutom. Vill du ha tårta? Nej, tack. Ja, ah, här är du. Du har ju missat flera planeringsdagar. Ja, jag har ju varit sjuk. Ja, jag vet. Men nu är det du som håller i planeringen. Du, ska du kunna titta igenom det här och komma med ett konkret förslag? Oj, okej, jag fixar det. Tack. Ylva, jag blir verkligen glad om du följer med och besöker pappa idag. Han undrar var du tagit vägen. Ja, självklart gör jag det. Tack så mycket. Jag har anmält dig till rektorn. Och du kan faktiskt bli avstängd för tjänstefel. Va? För vad? Jag följer läroplanen och mina elever lär sig allt de ska lära sig. Ja, om du tycker att ta hit en cirkusclown som står och bollar med bollar en hel dag. Eller att äta tårta en hel lektion i att följa läroplanen. Så visst. Men jag menar inte det. Vad menar du då? Rektorn blev inte alls glad över att höra om din väldigt nära relation med Jamal. Va? Men det där med Skype var ju bara på skoj. Vi är inte tillsammans på riktigt. Men det vet ju inte rektorn. Eller hur? Jag tycker inte om henne. Inte jag heller. Men, kommer du ihåg vad vi ska göra efter skola idag? Jo, det har jag fattat. Det kommer jag ihåg. Som sagt, det mesta är som vanligt igen. Men inte riktigt allt.
سلام تایا بابا کوری خو چی بوا هیچ بوا هندیک شد هیا پیوسته که واسی کم بوتن من درم بویا وکردو من هوگ مهندیس کر نکم او جنیش نه اینم ایل با دوستم نیا ماماستاما Göran Hedlund. Lämna ett meddelande efter pipet så ringer jag upp så fort jag kan. Ja, det är Martina igen. Varför svarar du inte telefon? Jag behöver prata med dig. Aj! Oj. Jag skräms. Vad gör du? Jag ringer lite bara. Helt okej? Nej, jag tror faktiskt inte. Jag har aldrig sett mina föräldrar så arga och besvikna. Jag tror inte ens de vill prata med mig. Aj, Jamal. Men de kommer att ändra sig. Ja, kanske. Det var bra att du talade om sanningen för dem. Jag är stolt över dig. Tack, tack. Ska vi ta en kaffe? Jag måste fixa en grej först, men jag ringer dig sen, okej? Okej. Okej. Vi ses. Jag är en envis människa. Jag ger mig inte förrän jag fått svar på mina frågor. Göran! Vi måste prata! Varför svarar du inte när jag ringer? Ja, jag har väl haft mycket att göra. Men snälla, sluta med den där. Vad är det du inte berättar för mig? Varför vill du inte jag ska träffa min pappa? Det är för din egen skull, Martina. Och jag har faktiskt inte tid med det här. Vadå för min egen skull? Snälla, släpp det där nu. Varför? Därför att Konrad inte är den du tror. Jag är ledsen, men jag måste iväg nu. Vad håller du på med? Vad jag håller på med? Fattar du inte att jag har ondat med min pappa i hela mitt liv? Jag flyttade till och med till den här kalla skitlandet för att hitta honom. Snälla Martina, du förstår... Håll käften och lyssna på mig. Sen jag kom hit har jag letat efter min pappa nästan dygnet runt. Fattar du inte hur jag mår? Jag är desperat. Jag kan inte gå vidare med mitt liv om jag inte får veta sanningen om honom. Det är det som jag håller på med. Så vem fan är du och kommer att bestämma vad jag ska få veta och inte? När jag och Konrad var unga så var vi inga bra människor. Okej. Okay. Ja, vi begick brott. Vi lurade folk på pengar. Gjorde ni? Ja. Och Konrad var väldigt duktig på det. Min pappa? Ja. Konrad var charmig och såg bra ut. Så vi valde ut rika tjejer som Konrad låtsades bli kär i. Han lurar tjejerna och lånar ut pengar. Så ni var alltså kriminella? Ja, det var vi. Jag skötte planeringen och ekonomin och Konrad lurar tjejerna. Fy fan, vilka jävla svin. Så min mamma var bara... En tjej som vi ville lura, ja. Men vi lyckades aldrig. Hon förstod vad vi höll på med. Men allt det där var länge sedan. Vi åkte fast till slut och satt i fängelse. Sen slutade vi med dumheterna. Jag blev lärare och Konrad skaffade sig familj. En fru och två barn. Och bytte efternamn.
Jag vet inte vad jag ska säga. Ibland är det bra att bara envis. Men det är inte alltid man får de svar som man vill ha. Det verkar som att alla har problem. Ylva tror att en psykolog kan hjälpa henne. Okej, Ylva. När du sökte hit så berättade du att du är stressad. Mm. Att du inte hinner med allt och att du mår dåligt. Mm, precis. Mm. Kan det vara så att du har lite höga krav på dig själv? Ylva? Jo, men jag måste ju hjälpa mina elever med det de behöver. Ja, men... Men till exempel Karim är rädd för att gå till tandläkaren och då måste ju jag följa med honom dit. Och Nadimas dotter har dansuppvisning som jag har lovat att gå på. Och sen har jag jättemycket på jobbet just nu som jag är ansvarig för. Sen är det en kollega som har anmält mig till rektorn fast jag inte har gjort något fel. Och hon... Ylva, inte nu. Nej, okej, jag vet. Men jag måste ta det här. Nej, inte nu. Hej Feroz, hur gick det? Ja. Absolut. Ja, självklart. Rosén? Hallå? Är det någon där? Hallå? Hej Jamal! Hey. Kom in! Tack! Du kan hänga dig. Välkommen hem till mig. Wow, fint. Jo, du måste ju få se hur jag bor någon gång. Det är fint i Gamla stan. Om man orkar med alla turister. Ja, precis. Vill du kolla någonting? Kaffe, te, lite juice? Ja, lite juice. Ja. Här får du inte vara. Jag skulle ju se din lägenhet. Jag vet. Men det är lite privat. Och stäckigt. Okej. Okay. Sorry. Men hur går det med din pappa? Har du kontaktat honom? Jag orkar inte prata om det just nu. Det är lite jobbigt. Okej. Okay. Jag fattar. Det måste vara dyrt att bo här. Hur har du råd? Det går bra. Jag jobbar ju lite som webbdesigner. Och... Just det, du har berättat. Du jobbar ju nästan aldrig, eller hur? Nej, jag behöver faktiskt inte jobba egentligen. Min mamma hade ganska mycket pengar som jag fick ärva när hon dog. Du är rik. Det vet jag inte, men jag har så det räcker. Ja, det är ju bra. Själv måste jag jobba hela tiden. Jo, men du har ett mål. Att jobba som ingenjör. Jo, jag vet, men det går inte så bra. Men då borde du göra klart din utbildning i Sverige. Du kanske måste plugga lite extra. Det blir lättare sen. Jag vet, men jag måste tjäna pengar nu. För jag måste betala hyra, jag måste skicka pengar till mina föräldrar och allting. Jo, jag förstår.
Det kostar mycket pengar att leva. Och jag vill inte ta studielån som jag ska betala tillbaka hela livet. Men det kommer att ordna sig. Jag tror du är lite bortskämd, Martina. Du kanske alltid har haft pengar och du vet nog inte hur det är att inte ha. Okej, så jag har en lägenhet och pengar, men det är väl inte det enda som är viktigt. Jag saknar så mycket annat. Förlåt. Jag känner mig till exempel ganska ensam i livet. Så jag undrar om du vill äta middag hos mig ikväll. Så kan du också få bli lite bortskämd. Ja, jag undrade när du skulle fråga. Martina, det var verkligen jättegott. Vad bra, tack. Vad hette det? Zuzu? Zarzuela. Ja, ah, just det. Zarzuela. Här kommer lite crema catalana. Oh. Jamal, du kan få låna pengar av mig om du vill studera. Så kan du betala tillbaka när du vill. Nej, jag kommer aldrig låna pengar av dig. Okej, sorry. Jag vill bara hjälpa till. Martina, jag kommer klara det här. Och jag kommer klara det själv. Ja, jag vet. Oh shit, fan. Vad är det? Det är min chef. Jag glömde att jag har tagit ett extra pass idag. Jag skulle börja för 2 timmar sen. Fan. Du måste svara. Okej. Hallå, det är Jamal. Jag vet. Jo, jag förstår. Jag förstår. Ja, men... Vet du, jag bryr mig faktiskt inte. Jag är ingen taxichaufför. Jag bygger hus, okej? Okay? Det går verkligen jättebra när du ska klara dig själv. Jag kommer klara det, jag lovar. Vissa har det, andra inte. Mm. Det är så gott det här. Vad bra. Vad vi har och vad vi saknar är olika för alla människor. Och jag är nog lite bortskämd. För jag har ju Jamal. Om man är väldigt populär och omtyckt som Ylva är, så kan man råka ut för problem. Hej Ylva! Hej. Du ville prata med mig. Ja, var snäll och stäng dörren och sätt dig. Det här är allvarligt. Vad var det gällde? Jag har fått in vissa klagomål på dig. Okej, varför klagomål? Ja, bland annat att du inte sköter undervisningen på rätt sätt. Ja, men det gör jag visst. Enligt personen som anmälde dig verkar inte du bedriva undervisning överhuvudtaget, utan du verkar mest på tårtkalas hela dagarna. Jag vet vem det var som anmälde mig och hon är avundsjuk på mig. Hon ljuger för att hon vill att jag ska förlora jobbet. Hon påstår även att du har en kärleksrelation med en av eleverna. Det stämmer inte. Och det är, som du säkert förstår, något som vi ser väldigt allvarligt på här i skolan. Ja, men det var ju inget. Det var ju bara på skoj. På skoj? Ja, vi skulle lura Jamals föräldrar. Lura Jamals föräldrar? Ja, okej, det kanske låter lite konstigt, men... Tyvärr, Ylva, så måste jag stänga av dig från all undervisning tills de här sakerna är utredda. Va? Det kan du inte göra.
Mina elever behöver mig. Ta det lugnt. Du har inte ens lyssnat. Hon ljuger ju. Ta det lugnt, Ylva. Jag måste reda ut det här i lugn och ro för att se vad som verkligen har hänt. Och tills dess vill jag att du håller dig helt borta från skolan. Ylva! Vänta, Ylva! Vad är det som händer? Det finns människor som blir avundsjuka på såna som Ylva. De vill också vara populära. Och kan de inte bli populära, så blir de elaka. Jag heter Martina Miró och jag ringde förut angående eventuella domar mot Konrad Svensson. Ja, just det. Ja. Vad var hans personnummer? 61 05 07 16 39. Det fanns en domar från 1997. Det var bedrägeri. Straffet var 6 månaders fängelse och böter. Ja. Mm. Och finns det flera domar förutom den? Nej, inte vad jag kan se här. Jag skrev ut de papper du ville ha så du kan ta dem med dig. Tack så mycket. Tack själv. Jag vet inte vad jag ska göra. Det där jobbet är det enda som betyder någonting för mig. Och nu har jag ingenting på grund av den där elaka häxan. Men här är väl bara en tillfällig situation. Om det är som du säger så får du kanske tillbaka jobbet snart. Men när då? Men Ylva, det är väldigt viktigt att du inte blir mer deprimerad nu. Jag skriver till din läkare att jag rekommenderar antidepressiv medicin för att få dig att må lite bättre. Och även tabletter mot akut ångest och orosattacker som du kan ta i nödfall. Om du verkligen behöver. Men de ska du vara försiktig med. För de kan vara väldigt starka och man kan bli väldigt påverkad. Okej. Jamal. Hej. Hur är läget? Det är inte så bra. Ylva är avstängd. Hon får inte jobba som lärare mer. Och det är mitt fel. Va? Är det sant? Rektor tror att vi är tillsammans. Bara för att vi skypade med mina föräldrar. Det var en sån dålig idé. Jo, det var ju det jag sa. Ja, jag vet. Jag är så arg på mig själv. Men vad kan vi göra? På SFI är väldigt dålig just nu. Ingen är glad. Hej! Eller nästan ingen. Hej Ahmed. Jag heter Ali. Ja, just det. Jag hjälper ju alltid andra människor. Men nu är det hon som behöver hjälp. Kolla. Oj, vad bra. Ja, vi har fått jättemånga likes redan. Jag lovar att vi får tillbaka Ylva nu. Kolla hennes bild.
Mm. Vad gör ni för något? Får jag se? Det är för Ylva. Ni vill ha tillbaka Ylva? Mm. Ja, vi vill ha tillbaka henne. Okej. Okay. Ja. För det första så stavas Ylva med Y. Som i Ylva. Inte med I. Som i Ingvar. Man kan visa på skillnaden mellan I och Y med en penna som man sätter på läppen. Om man säger I så ramlar pennan ner. I. Men om man säger I, då sitter pennan kvar. I. Och för det andra så kommer nog Ylva aldrig tillbaka efter det hon har gjort. Hur är det? Är du okej eller? Jo, det är ingen fara. Titta här då. Vad är det? Det är min ansökan till kompletterande ingenjörsutbildningen. Jamal! Äntligen, vad roligt! Ja, jag måste bli antagen också. Jo, men det blir då säkert. Okej. Nu ska vi ha en liten språktävling. Okej, vi börjar med någonting enkelt. Ge exempel på ett adjektiv. Men herregud, ni kan ju ingenting. Ett adjektiv beskriver ett substantiv, till exempel en hungrig and. Hungrig är alltså adjektiv. Okej. Ja, nu tar vi lunchrast. Jag har fått reda på saker som min pappa har gjort. Vadå? Han har lurat folk på pengar och suttit i fängelse för det. Fattar du? Det är sant. Inte nog med att han har svikit mig i över 30 år och inte talat om att han har en annan familj. Han är dessutom kriminell. Men lugn, Martina. När var det här? Det var länge sedan. Men han är en människa som man inte kan lita på. Det spelar ingen roll. Alltså, jag fattar verkligen hur du känner. Men jag skiter i honom. Jag tänker inte söka upp honom. Jag har ingen pappa. Kan vi inte prata om någonting annat? Ja, det är lugnt. Det bestämmer. Jamal, titta. Det är ju Ylva. Men vad gör hon för någonting? Ylva! Hej, underbara människor! Ylva, hur är det med dig? Jag mår fantastiskt. Det hjälper dig. Oj. Men vad är det här? Hur många har du tagit? Kom, vi ringer en taxi. Kom, Ylva. Nej, sluta. Jag har lektioner. Nej, men kom, Ylva. Men ni är elever. Hallå. Jag vet inte längre hur jag ska göra. Nu är det pappa som ringer mig. Och jag som inte svarar. Vill han träffa mig?
egentligen. Alltså, förstår du? Ugglan Ulla är underbar. Det är dags. Nu går vi in. Men vad ska vi säga? Det löser sig. Okej. Kom in. Vi vill ha tillbaka Ylva. Alltså hon är den bästa lärare som finns. Okej, lugn och fin. Hon har aldrig gjort någon fel. Nej, aldrig. Men nu är det så här. Så det är mitt fel alltihop. Vi var aldrig tillsammans. Jag ville bara göra mina föräldrar glada. Okej, okay. Jag hör vad du Ylva säger. Ylva är faktiskt bästa läraren man kan tänka. Vi lär oss jättemycket av henne. Ja, men nu lugnar vi ner oss lite. Jag har tagit del av era åsikter. Jag ska reda ut det här och titta på vad som egentligen har hänt. Okej, okay, tack så mycket. Ylva, det är väldigt viktigt att man följer anvisningarna och gör som det står på burken när det gäller starka mediciner. Ja, jag vet. Men jag läste ju fel. Det stod ta max en tablett 3 gånger om dagen och jag trodde att det stod ta 3 tabletter 1 gång om dagen. Men hur mår du nu då? Klarar du vardagen? Nej, jag vet inte. Det känns så tomt bara. Ja, jag förstår det. Men nu när du inte jobbar har du ju faktiskt mer tid att verkligen koncentrera dig på en sak. Och det är ju... Förlåt, men jag måste verkligen ta det här. Nej, men Ylva! Är det Ylva? Ja. Är det sant? Åh, vad glad jag blir. Tack! Ja, men vad ska du nu? Alltså för att han ringde till mig. Okej, shit. Men du svarade inte, eller? Helt klok. Men alltså, vad vill han? Om du pratar med honom så kanske du får reda på det. Jag skiter i den idioten. Martina, det här går inte längre. Du måste möta honom. Så att du kan få svar på dina frågor. Annars kommer du aldrig att hitta hem. Men jag vet Jamal, men jag ska göra det när jag är redo. Okej, okay. Bra. Ska vi göra ikväll? Idag är min sista dag på SFI. Jag behöver inte gå här längre. Och det är dags att gå vidare. Ja, för det första så vill jag bara tacka er alla för att ni gjorde så att jag fick tillbaka mitt jobb. Och för det andra så ska vi säga lycka till några elever som har blivit så duktiga på svenska att de inte behöver gå på SFI längre. Så en stor applåd för Fatou, Martina och Mohammed! Men som tur är så kommer det nya fina elever hela tiden. Så vi har mycket att fira idag. Och eftersom jag är en lärare som bara äter tårta och tar hit en massa cirkusclowner hela tiden så ska vi göra det idag också!
Hej, vad kul att se er igen! Hej, grattis! Hej, grattis själv! Vad ska du göra nu? Jag vet inte, jag måste hitta ett jobb. Ah, vad vill du ha för jobb? Jag vet inte riktigt ännu, du då? Jo, vad ska jag göra? Det finns en sak som jag verkligen borde göra. Tack igen, Jamal. Men vad sa du till rektorn egentligen? Jag sa som det var. Gjorde du det? Ja, att allting var ditt fel. Nej, jag sa faktiskt att du är den bästa läraren jag någonsin har haft. Jamal Gianchoni, Bashi. Varsom spas. Turunem onli mesta? Na. Estana balam la sereta o zoli turabun. Kurikhom khalak chon droi wala gal dai ku bashi khoya kat. Dazanam. Lembuuran. کورم پیویز نکد روب که ایمه تو من خوشه و تو هر چی بی و هر چونه بیت هر چونه تو زیخه و خلیچ کش بیل جنه نه نه حتما بومنی شر زیبه زیره بیده اجان ازانم ازانم کوری خوم او باو کش سلام اللی اکا منی سلامه خوشم دوین Tjena! Så det är du som ställer idag. Säg till när du har tagit på expeditionen bara så jag kan låsa sen. Nej, jag ska faktiskt börja plugga här. Jaha, ja. Yes. Lycka till! Tack! Det tog mer än 3 år att hitta hit. Men ibland räcker det inte med att veta vart man ska. Man måste också vilja dit. Så nu står jag här. Utanför min pappas dörr. För att jag faktiskt vill hitta hem. Konrad. Ja. Kan vi prata? Ja. Jag tror det är dags nu.
kom in.